Hej, välkomna till Crash Bandicoot and Sane the Trilogy. I förra avsnittet så ja, gjorde vi de två banorna, Hanging Out och Digging It. Vi hittade även en secret exit i Hanging Out som ledde till en annan bana som heter Totally Fly, tror jag. Men ja, som ni ser så fick vi alla gems av de här. Men vi missade faktiskt en secret exit. Eller missade och missade. Jag kände inte riktigt för att köra, eller för att hitta den liksom. För det hade gått ganska lång tid. Men ja, det finns i alla fall en secret exit som jag inte tagit i den här banan, Digging It. Och den är ganska sent in i banan, så jag tycker vi kör lite timelapse. Okej, så nu är vi här till slut. Ja, det tog en stund, men man ska i alla fall göra så här då. Groundpounda på den här fienden. Så. Och så ska man bara stå här. Ja, precis. Vad ska man säga? Det är en ganska gömd secret exit. Men ja, vi fick den i alla fall. Men ja, jag fick faktiskt kolla upp den, för jag visste inte att den var där. Men ja, nu har vi i alla fall en secret exit då. Till Road to Ruin. Eller, secret exit vet jag inte, men en secret path i alla fall. Till den här banan då. Och då ska vi på något sätt få... Ja, just det, det är den här banan. Det var ju så att det var några lådor som vi inte kunde ta i den här banan. Och de kommer vi väl att kunna ta nu då, antar jag. Vi ska se, ja det är ju det är ju en del ban... Oh, där var en TNT. Whoopsie daisy. Men ja, det verkar vara en hel del lådor här i alla fall. Men här vet jag inte. Ja, man ska nog bara hoppa över här. Nu ska vi nog tajma lite. Hopp. Och så hopp, och så, oj, där dog vi. Okej, du är här igen. Då ska vi se, nu kör vi. Och nu måste man ju vara snabb. Nu då, kom igen. Nu måste det gå, oh, det där var nära. Då ska vi se, då smäller vi på den. Och så får vi lite lådor. Okej, så det var bara de lådorna som vi missade innan där då. Men ja, nu kommer vi ut här i början av vanliga banan då. Och jag tror inte det finns någonting här åt. Utan det börjar väl. Oj, vänta, nej, nu kanske jag kör. Nu gjorde jag något fel. Jag borde inte gjort detta, ja. Men kommer den respawna eller inte? Jag vet inte, men det är ju bara vanliga banan nu. Så ja, den kommer inte respawna, va? Tror jag inte. Så jag får väl dö, men ja, vi kör lite timelapse. Så ses vi när jag... Vänta, den kommer ju fram igen, eller? Ja, vi kör lite timelapse, så ses vi när jag är vid målet i alla fall. Så där ja, nu har vi alla lådor då. Ja, det blir mycket timelapse i detta avsnittet hittills. Men förmodligen kommer vi inte göra lika mycket timelapse nu framöver här. Men ja, där har vi Clear Gem då i Digging It. Nej, det var inte Digging It, det var ju Road to Ruin då. Men ja, trevligt. Då har vi fått ännu en Clear Gem då alltså. Men ja, nu ska vi väl gå vidare då till nästa bana i warp, i det fjärde warp-rummet är det väl? Eller är det tredje förresten? Nej, jag tror det är det fjärde. Men ja, vi har kommit en bit på vägen nu faktiskt. Vi har fått väldigt mycket gems och så. Om man trycker på start så kan man ju se att vi har 17 av 25. Och 27 av 42 då på clear gems. Men ja, det är ju en bit kvar helt klart. Men inte jättemycket faktiskt. Men ja, vi går vidare till Cold Hard Crash då. Som är en bana med två clear gems. Plus en pink gem då som alltid är med. Men ja, a perfect run to up to a death platform makes it appear. Jag var nära på att säga Death Star där, men det är ju inte samma. Okej, okay, så det finns en death platform. Det är väl för att få den andra clear gemmen då, kan jag tänka mig. Så
Ja, det får vi väl försöka göra liksom. Det är bara att inte dö helt enkelt. Det är ju lätt, eller något. Det får vi se. Boom, easy win. Oh shit, en till pingvin, okej. Men, ja, vi ska se här. Vad är detta för grej egentligen? Det är väl bara att vi ska bounce upp här, eller? Oj, jag var pro gamer. Kom igen nu, alltså det här är ju inte det bästa alltså. Särskilt med den här kameravinkeln, den är inte så bra tycker jag. Men ja, det är väl bara att hålla fram. Eller är det så hålla fram va? Jag tror inte det. Jag vet inte, ja. Kan ta dem där också, nice. Okej, okay, då ska vi se, vi har inte dött än. Så det är väl, det är ju positivt tänker jag. Ska se, en låda där. Okej, lite sån här. Iväg med er, oj. Boom, okej, bra. Då ska vi se en till säl som vi bara hoppar över. Och ja, det var första området. Då går vi vidare. Kanske få en checkpoint nu, det vore väldigt trevligt. Ja, det får vi också. All right, är det någonting här bakom? Nej, tror inte det. Då ska vi se. Okej, okay, där, ja, jo. Den där är lite farlig. Jag tror att vi måste in så. Nej, in här, får ner den först. Och sen liksom, åh, kom igen. Upp med dig, alltså skojar du med mig, what? Jaha, jag hade en... Ah, nice. Okej, jag trodde inte jag hade någon extra power-up där. Den är ju... Dock... Okej, jag stod inte ens där. Wow, okej. Okej, då är vi här. Nu. Oh my god. Och så är de där också, okej. Ja, det är lite, lite svårt det här, men... oj, nu ska vi se. Nu måste vi upp här ju först och ta den. Det är ju ganska... ganska logiskt. Ja, oj, de där var bara en touch av någon anledning. Nu verkar det vara en bonus här nere då, eller? Jo, men det är det. 31 lådor. Vänta, hur många är det totalt? Eller kan vi inte se just nu, kanske i bonusen. Men, ja, vi faller väl ner här. Är det någonting till vänster? Jag tror inte det. Om det är det så är de riktigt elaka. Oj, här får vi inte så mycket lådor nu. Hej då. Där vill jag inte stå. Okej, bra. Då ska vi se. Lite mer TNT. Det är lugnt. Det hanterar vi. Please, kan jag gå? Tackar. Nu måste jag ju först ta mig upp liksom till den, bra. Sen kan jag ju ta de här i vilken ordning jag vill egentligen. Vi kan väl göra sådär. Här vill jag väl egentligen ta de här först tänker jag. Så att jag kan få så mycket pengar som möjligt. Eller så mycket Wumpa Fruits som möjligt menar jag. Ja, det är väl smartast tänker jag. För då, ja, man vill väl ha extra liv liksom. Så det tänker jag i alla fall. Okej, så nu låter vi dem sprängas. Så ja, 24 av 31 just nu. Okej, lite mer TNT här som vi bara kan spränga då. Hej då. Och så ett extra liv, perfekt. Då aktiverar vi oss nu. Så ja, perfekt. Ja, 31 av 31. Det är ju 100%. Och 155 lådor var det. Shit alltså. Det är ju ganska mycket faktiskt måste jag säga. Okej, den får väl sprängas då antar jag. Så ja. Då ska vi se, nu gör vi så här. Vi låter dem gå ner och så går vi. Okej, den där är ju inte rolig. Kan vi bara hoppa undan. Nu ska vi se, kom igen, bort med dig. Ska du inte bli normal? Så ja, boom, nice. Vad gör den då? Jag har inte sett några osynliga lådor än. Så jag förmodar att det kommer senare här. Annars så vet jag inte. Men jo, det måste typ komma senare. Shit, vad jag får meddelande. Ja, vi ska se här. Vänta lite bara. Okej, så där, då kör vi vidare. Det kanske var de här metalllådorna som kom fram. Jag vet inte. Det är möjligt, men vi får väl se om det kommer någonting annat eller någonting senare. Det här var den ja. Vi kan väl ta den andra clearjammen senare antar jag. Så kan vi försöka satsa på att ta den första clearjammen nu. För det borde vi kunna få utan att behöva... Alltså jag tror inte vi behöver deathplattformen för det. Får vi hoppas i alla fall. Men okej, bra. Det var väldigt bra. Is! Nej, vad skojar du? All right, då ska vi se nu. Bort med dig, okej. Här har vi TNT. Det är ju inte särskilt trevligt, men... vi hoppar väl undan. Så ja. Då ska vi se, nu väntar vi på honom så att han gör så, precis. Vi låter väl honom spränga den, eller vi låter TNT spränga honom. Så blir det bra. What? Okej, han dog bra. Jag trodde han överlevde först, jag bara, wow, vem är du liksom? Okej, nu går vi, bra. Och så is! Okej, då är vi här igen och jag lever på något vis. Jag vet inte hur, men jag lever fortfarande, okej.
Oj, den är farlig. Den är farlig. Okej, han bara går fram och tillbaka här. Tror jag. Ja, det är han. Och så, boom då. Bra. Nu ska vi se. Lite mer lådor. Pang. Kan vi hoppa upp här. Är det någonting till vänster? Nope. Det var det inte. Då går vi... Ja, vi ska se här. Vänta lite nu. För han är ju där. Bra, boom. Så, okej. Okej, vidare då. Nu har vi checkpoint. Det är ju alltid trevligt. Kom igen. Åh, det var bra jobbat, Tommy. Så, ännu en sån här låda då. Jag tycker vi ser lite mer lådor. Där har vi en till. Vi får se om de kommer påverka någonting. Här är en till. Pang. Där är en till. Jag tror jag fick båda. Perfekt. Det kanske var de här fyra lådorna som kom fram då. Något, jag vet inte. Ja, en nitrolåda i alla fall. De är ju lite luriga, men jag tänker att vi hoppar runt så. Bra. Åh, oh, vad hände med... Åh, oh, vänta. Var det pingvinen som gjorde det? Jag tror det. Ja. Det var ju bra jobbat i så fall av honom. Nu ska vi se, vad är det här? Är det bara lite Wumpa Fruits, antar jag. Då ska vi se, så. Hur många lådor har vi nu? 106, det är ganska bra. Okej, vi har inte fått någon... Vänta, där ser jag ju en låda. Det är ett extra liv. Men jag tänker att vi behöver nog inte ta den. För, ja, jag kommer ju dö om jag tar den förmodligen. Så vi struntar i det. Men oj, det här kan bli intressant. Om vi försöker få ner den en gång här, så... Då borde vi kunna gå här. Kanske gå fram och ground pounda. Okej, jag klarar mig. Bra. Nu går vi vidare. Det kunde vi inte. Okej, alltså detta är ju farligt alltså. Detta är riktigt farligt. Men jag tänker att... Så, okej, bra. Nu har jag ett sätt att dodga på. Typ så. Åh, nej! Okej, vi testar igen här nu. Kom igen. Så. Jag är säker, va? Japp. Då ska vi se. Men det gäller att vara snabb där så att man bromsar så. Okej, nu ska vi se. Så. För om man håller upp och trycker på slide upp och liksom... Då stannar man. Så det är ju, det är bra. Men nu har vi kommit förbi den delen. Det är ju rätt skönt faktiskt, ska jag säga. Men jag hoppas verkligen på en checkpoint just nu. För om det inte blir checkpoint, ja, då lär det bli en tuff bana. Men jo, det blir checkpoint. Oh, skönt. Okej, men vad är nitrolådan i frågan då? För det har varit ganska många nitrolådor i själva banan. Men jag antar att den kommer lite senare. För det är fortfarande... Lite nitrolådor här. Här har vi lila gemmen. Gött. Oh shit, han är på väg här. Okej, nu ska vi se. Kom igen, bli liten. Please, tackar, tackar. Så då. Får jag äta? Boom. Nu ska vi se. Här har vi lite TNT. Vi gör så här först. Boom. Och sen bam. Okej. Då gör vi så. Och så låter vi dem sprängas där nere. Så ja, perfekt. Oj, nu är han... Oj, okej. Vi väntar lite till. Nu ska vi se. Nu, nej, snart. Nu. Pang. Därför har vi en sån sten, men det ska väl inte vara några problem, får vi hoppas. Det är bara hoppas så liksom. Okej, okay. Oj, vänta lite nu. Nu måste vi tänka efter lite. För jag tror vi måste göra så här. Så först. För att kunna ta den. Eller? Ja, det löser sig, bra. Där framme har vi den ju. Okej, okay. Nu kör vi. Oh, det var bra, okej, okay. Checkpoint och så bam, hur många får vi då? 135. Kan det vara 20 lådor kvar här nu? Det får vi väl hoppas att det är. Och vi tog lite damage, okej. Okay. Hur många liv har jag? Jag tror fel knapp, okej. Okay. Jag skulle kolla hur många liv vi hade. Och så råkade jag... Ja, vad gjorde jag ens? Jag tror jag tryckte på den här knappen istället för att hoppa. Det var ju lite noob moment, kanske. Ja, vi går vidare här. Du får gärna inte döda mig. Tack, så. Okej, okay, nu ska vi se. Kom igen, vidare nu, crash. Bra. Alltså isfysiken här, alltså den, jag hatar den mer än någon isfysik i något annat spel typ. Alltså den är riktigt illa här i det här spelet, måste jag säga. Men ja, det blir väl lite svårare, så det är väl lite kul antar jag. Men okej, nu kör vi. Oh my god, hur lever jag? Och jag har bara 140, nej. Åh, oh, det är säkert den där death-plattformen alltså. Shit. Ja, den där är tuff alltså, den där är tuff att missa. Men ja, det var en, alltså Death Platform var ändå ganska tidigt i banan, så det borde inte vara några jättestora problem. Men det är klart, det kommer vara lite tufft. Det kommer vara lite tufft. Men vi gör väl så här att vi kör. Oj, vänta, vänta nu. Ja, nu, ja just det, jag får den här, ja. Den fick jag i alla fall. Men vi gör så här, vi kör timelapse och så ses vi när jag lyckas, ja, klara mig utan att dö då, så let's go.
Åh, nu är vi här ju. Okej. Okay. Ja, det var ju alltså det var inte jättesvårt så, men ja, det var ändå en bit. Jag minns det som att det var ja, kortare liksom till att komma hit, men det var det inte. Nu ska vi se då. Jag vill bara hoppa över det här, tänker jag. Okej, det funkar väl. Och nu groundpoundar vi, för jag vill inte dö. Då ska vi se här. Kom igen nu. Ner med dig. Tackar. Då ska vi se. Bra. Åh, nej! Oh my god, jag lever. Vad händer just nu? Vad händer? Okej, nu tar vi det riktigt lugnt här faktiskt. Jag tror att... Ja, det är låda här uppe. Men det är ju en osynlig låda. Som jag inte kan... Alltså, skojar du? Okej, här är nu igen tror jag. Alltså den här himla fysiken alltså. Jag pallar inte med den alltså. Den är väldigt jobbig. Men ja, det gäller väl att slida liksom i rätt ögonblick. Men vi skulle behöva en sån där låda som unlockar den där nu. För jag menar, annars så måste vi backtracka mycket. Och det är ju inte så jätteroligt. Inte så jätteroligt, jag såg inte honom. Okej, bra. Nu ska vi se. Okej. Det här är ju farligt. Okej, nu ska vi se då. Nu tar vi det lugnt denna gången. Vi ska se snart på den nu. Boom. Oh my god. Okej, alltså. Det där är ju verkligen bara att hoppas att man liksom klarar det. Skojar du med mig? Oh my god. Alltså hur funkar det här? Alltså jag fattar inte det här. Alltså, det här är helt sinnessjukt. Ja. Där tog vi damage. Kul. Nu tar vi det riktigt lugnt här på isen alltså. Det kan komma någonting när som helst nu. Men alltså... Wow. Okej, alltså vad är det här? Okej, jag är på väg här igen nu. Alltså jag har typ en liten strat igen. Och det är ju att gå, alltså... gå in mot väggen. Men alltså, okej, det där är ju väldigt bra. Okej, nu tar vi det lugnt. Okej, nu ska vi se. Nu låter vi den gå alltså... Okej. Ja, kul spel. Då ska vi se, alltså, det här är ju... Det här är svårt. Kom igen, ner med dig, please. Innan jag dödar mig själv här nu eller någonting. Bra, så, okej, bra. Oj, jag tror jag blir tagen där, men det blev jag inte. Okej. Det här blir ju intressant. Jag hade ju det nästan. Oh my god, jag är här nu igen. Oj. Okej, alltså det här är helt sjukt alltså. Nu ska vi se, nu vill jag bara hoppa över. Och så kommer den till, alltså skojar du? Let's go. Nu har jag en sån här grej så nu kan jag inte dö på ett tag här. Oh. Nej, vänta lite nu. Skojar du med mig? Missade jag precis? Jag tror jag missade ett par lådor nu när jag trillade ner där. Det där var inte bra. Ja, jag vill göra så här för den här delen av banan har ni ju redan sett en gång. Eller vänta, är vi vid slutet nu förresten? Det kanske vi är förresten. Ja, jo, men det är vi nog. Ja, jag kommer ju ha missat en massa lådor nu. Alltså, det här är ju sorgligt nu alltså. Vänta, vi kanske inte är vid slutet förresten. Vi syns när jag är vid slutet. Okej, jag är här nu. Alltså, ja, jag har ju bara... What? Jag missade hur många som helst ju. Nu vet jag inte riktigt vad jag gjorde där, men... Okej, men ja. Nu har vi i alla fall en av de två cleara gemsen. Men jag missade ju typ 40 eller 30 lådor. Vilket är lite konstigt. Det måste ju vara lådor som är efter death-platformen typ. Alltså, det här känns också som en sån här bana som liksom inte make någon sens, som typ Dignit. Men jag får nog faktiskt kolla upp hur man ska få den första clear gemmen då, för jag är inte helt säker på det faktiskt. Ja, jag får kolla upp det. Okej, så jag hade rätt. Ja, det är en sån här tuff bana helt enkelt som, vad ska man säga, alltså det är bara dålig level design om jag ska vara ärlig. Grejen man ska göra är att man ska gå fram till death-platformen. Och så ska man klara av den. Och sen, när man har kommit till slutet, då ska man inte hoppa ner i det här hålet som man gjorde, utan man ska gå tillbaks helt enkelt. Hela vägen tillbaks till plattformen igen. Och ja, det är ju inte så jätteroligt. Men jag tycker vi gör så här. Vi kör lite timelapse så ses vi när jag är vid plattformen i alla fall. Okej, nu är jag här igen. Alltså, det här är ju en dålig bana. Alltså, det är ju, vad ska man säga?
Det är ju väldigt dålig level design. Men ja, vi får väl hoppas att vi klarar det nu då. Vi ska egentligen bara, ja precis, ni såg ju en av de här lådorna här. Och det sa jag väl, det såg jag nog innan också. Men ja, man ska väl helt enkelt ta sig tillbaks hit sen då när man har gjort hela banan. Och det fattar ju ni också liksom, det är ju, ja, det är ju ganska svårt förmodligen. Dock så, ja, eller jag vet inte, de flesta fienderna kommer att vara borta, så det är väl bra antar jag. Om jag, okej, vad gör jag nu, Nu håller jag på att dumma mig här. Okej, boom, och så boom, nice. Okej, nu ska vi se om vi kan klara det här då. Det vore ju trevligt. Jag tror att det mesta straten är att bara springa här, ja precis. Och här är det ju en trappa då som kommer att byggas upp när vi slår knappen. Så det är också en liten hint, antar jag. Nu ska vi se, nu är vi på detta stället då, ja. Då ska vi vara redo att hoppa över Anna. Kom igen, så ja. Och så väntar vi, eller vi går nära först och så låter vi den åka ner först, tänkte jag säga, men det vill inte Crash. Okej, okay. Då kör vi en annan plan. Stanna Crash, okej. Nu ska vi se, nu springer vi. Hopp! Nej, skit. Okej, nu tar vi det lugnt, Nu tar vi det riktigt lugnt. Domma vill vi inte. Okej, bra. Ja, vi bara springer. Let's go. Nu är jag snart här, tror jag. Om vi bara springer lite till. Här är vi. Nej. Skojar du, va? Oh my god, jag är här. Åh, jag fick den. Nice. Ja, då ska vi se nu. Nu ska vi tillbaka också. Och vad ska man säga? Det är också lite läskigt. Men så, och så stanna, bra. Okej, alltså det här kommer bli riktigt intressant. Jag lyckades ju få en sån där Ooga Booga, eller vad man ska säga. Så det var ju rätt nice. Men ja, så det borde inte vara liksom några såna här nitrolådor nu på ett tag i alla fall. Så det är ju ganska skönt, men ja, det finns ju fortfarande andra som kan döda en liksom. Just nu har jag dock en extra hit, så det är ju rätt så nice. Vi ska se här. Oh, nu är vi snabba. Lite för snabba än vad jag är komfortabel med. Vi ska se. Just det, nu finns det trappor här då. Perfekt. Då kan vi ta oss över. Och så har vi väl en liten bit kvar då. Nu tar vi det lugnt. Okej, jag tror vi vill in här och sen tillbaks. Alltså det där är ju... Den där är tuff. Jag har en annan plan förresten. Vi gör så här, vi springer. Nice. Väldigt väl tajmat. Vi har fortfarande en extra hit faktiskt. Så det är ju skönt. Okej. Nu ska vi se, is då alltså, bra. Oj, oj, oj. Jag vill bara liksom hålla mig vid liv nu, tänker jag. Okej, lite äpplen där, gött. Nu ska vi se, nu är vi väl här. Ja, precis, här har vi en låda som jag missade. Och så har vi ett extra liv. Woho. Okej. Nej, inte där, okej. Nu tar vi det lugnt. Okej, först hit och sen stanna, bra. Okej, nu har vi en sån här som vi bara kan ta oss förbi. Nej, skojar du med mig? Jag glömde bort den, nej. All right, jag är här nu igen och nu, denna gång ska vi akta oss för den här lådan då, så. Och ja, nu har vi klart då, basically. Vi ska bara gå på den här dödsplattformen igen då, så. Då borde vi komma tillbaks, ja precis, hit. Och ja, nu är det ju vanliga banan då. Så jag hoppas verkligen på en checkpoint just nu. Men ja, just det här är jag redan gjort, så vi kör väl lite timelapse. Oj, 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 nu klarar jag det. Så, ja, 155 av 155. Bam, där fick vi den. Huh. Det här var en tuff bana. Men, ja, mest på grund av isen, om jag ska vara ärlig. Men ja, jag lyckades typ hitta ett sätt till slut där. Jag kom på att de här grejerna som åker ner och stompar ihjäl en, de måste man ju faktiskt inte vänta på, utan om man bara springer snabbt så kan man liksom springa förbi dem på isen. För man springer lite snabbare på isen, tror jag, än vanligtvis liksom. Så det, ja, det blev lite lättare. Men fortfarande väldigt svår bana. Ja, cold, hard, crash står det där uppe, så kanske är därför. Så det blev bara en bana idag. Men ja, vi fick i alla fall en secret exit i Dignit också, antar jag.
Så ja, men jag tror vi ska avsluta nu, för det har tagit mig totalt typ 1 timme och 20 minuter att klara av det här som jag har gjort nu. Så ja, det var lite tufft. Men i nästa avsnitt ska vi förhoppningsvis kunna göra Rumination och Behaving. Förhoppningsvis. Jag tror vi borde kunna hinna med 2 stycken här, för ja, jo, men det borde jag. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!